Jag heter Magnus Lindmark, är synskadad och har varit det sedan födseln. Jag heter Marie Bergström och är född barndomsblind. För att använda banktjänster så har jag ett så kallat skärmläsarsystem som omformaterar all bild och all text till tal. Nu ska jag logga in på min bank här. Logga in snabb funktioner överför. Den säger snabb funktioner och överföra i samma knapp. Jag antar att för den som ser så är det två knappar, men för mig så är det bara en stor knapp. Det är omöjligt. Nu ska jag göra en överföring mellan två av mina konton. Jag hittar alla konton, men jag hittar liksom ingen överföring. Knapp, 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 knapp. Nej, tyvärr, den säger bara knapp, så det innebär att jag kommer behöva ringa till min kompis så att jag kan göra min överföring idag. Då ska jag försöka betala en räkning genom att skanna in räkningen. Som synskadad är det här nästan till omöjligt. Man vet inte vilket avstånd man ska hålla paddan på. Utan det hade varit bra om man hade fått stödröster. Tal som säger att du håller för nära eller tryck på klar eller så vidare. Nu ska jag logga in på min internetbank med min säkerhetsdosa. Tryck 1 för att skapa ett behörighetskod. Koden är 34310344. Tryck på piltangenten för att fortsätta. Det gick väldigt fort. Jag ska logga in på min bank via mobilt bank-ID. Påbörja inloggning. Datorn hade ju jättegärna fått tala om att du ska öppna mobilt bank-ID på din app. Nu säger den inte alls vad jag ska göra. Jag heter Bo Iblad, 79 år, varit pensionerad i 10-15 år. Jag heter Kirsti och jag är 61 år gammal. Jag har diagnos Asperger syndrom och ADHD. Nu ska jag testa locka in till internetbanken med den här dosan. Med den här dosan måste jag göra 6 olika moment. Varför göra en enkel sak så komplicerat? Nu ska jag kolla saldot på mitt sparkonto. Då trycker jag på det. Jag har en fråga, det är ordet reserverat belopp som jag inte riktigt fattar. Disponibelt förstår jag, saldo förstår jag, kontoinformation förstår jag. Nu ska jag testa betala en faktura via internetbanken. Du har givit OCR-numret på ett felaktigt sätt och det finns ingen information. Hur kan jag göra det? Man gjorde fel, men man visste inte hur ska jag rätta till och kunna gå vidare. Det var fruktansvärt. Nu ska jag prova att logga in på en annan banks applikation. Nu första sidan här så är det väldigt svårt att få en överblick. Det är det allra viktigaste tycker jag när man är gammal, att man lätt ska kunna se vad det är jag är ute efter. Nu ska jag försöka skanna faktoran om det är lättare än att ha de bankdosorna. OCR-nummer är där, summan är där. Klart! Det här var bra för att det var så enkelt att använda. Inte många momenter som man måste hålla på koll. Det är absolut bästa hjälpmedel till en människa med mina svårigheter. Hej, jag heter Monica Zachary. Jag är synskadad med ett kikarsikte på höger öga och ser 10% i det ögat och ingenting på det andra.
Nu ska jag testa om jag kan sätta in ett OCR-nummer och betala en räkning. Nej. Det finns inga kontraster och ingen färg. Och då kan jag inte göra mitt bankärende. Jag skulle vilja att alla knappar har en skarp kontrast liksom runt ett färgat fält. Nu ska jag testa en ny sån här inloggningsdosa. Och det ser jag tyvärr inte vad som händer här i dosan, för det är väldigt dålig kontrast i den. För mig är det grått på svart ungefär, och det har jag ingen chans att se verkligen. De här digipassen är oerhört dålig kontrast. De är oerhört små. Men det finns ju stora digipass med tal. För att få reda på det måste man gå till bankkontor. Och oftast vet inte bankpersonalen någonting om det. Istället för att det står på deras internet att det här finns att beställa. Nu testar jag här en app och ser om jag klarar av att göra mina bankärenden via den appen. Det saknas kontraster och för lite typsnitt. Jag vill kunna förstora det och få mer kontraster. Då ska jag använda den här appen. Som synsvag är det svårt att följa om inte händelsen rakt ut till höger där sömmarna står. Det hade varit mycket bättre att man kan välja vilket typsnitt och storlek man vill ha.